bänk. Ja, precis. Ja. Då är vi igång med match nummer 3 för Helena Lundröd. Som är i orangea tröjor. Det är bra, Hugo! Kom igen. Framåt, bra Theo! Bra Theo! Ut på kanten. För SPF Nord. Bra, kom igen där nu. Som har de. Kom igen då där. 1-0 till SPF Nord 1. I som man säger mörka dräkter, mörkröda. Uppförsbacken redan för Helena Lund röd. I orangea dräkter. Det här är tredje och sista matchen för Helena Lund röd. Den här söndags eftermiddagen. Klockan är 12:30. Söndag den 28 april 2013. Oskar slår mål. Kom igen nu där, ta fart! Eller på Anton! Kom igen! Bra Anton! Första försöket för Helena Lund. Matchen är 20 minuter. Det är bara en halvlek bara. 20 minuter. Helena Lund förlorade första matchen med 2-1 idag, men vann den andra med 3-1. Under denna cup. De där förlorade. Okej. Han vill ligga under mig. Markera, Viktor! Hej, Gösta! Har det gått bra? Bra kaffe! Och det är bitvis solig dag. Kom igen där nu, Sider! Men det är kallt. Solen skiner ibland, men det är kallt fortfarande. Bra försök. Kom igen! Snabbt uppfall. Och han är fri. Oh, han missar. Målet. Marschittland. Bra pass, Mikael!
Ska se om man kan få ett anfall här. SPF Nord 1. Kvinnlig domare idag. Eller idag, denna match rättare sagt. Vi har olika domare för varje match. Oj, högspark. Fullsatt. Edsbergs sportfält. Oj, oj. Vi är mitt ute i skogen, som ni ser. Hugo, kom igen Dennis! Oj, oj, oj. Skjuter. Ja! Snyggt, snyggt. Snyggt, snyggt. Kvittering, 1-1. Det är snyggt. Härligt. Kvittering, och det var bra. Det är bra. Kom igen, Kevin! Kom igen, Kevin! Push. Hårda skott. Bra Dennis. Dennis. Det var brytningen i SPF Nord, men vad mer där? Bra Anton, spring där. Åh, vad synd. Hela vägen hem killar. Hetsig match, snabb tempo. Intensiv match. Nej. Helene Lunds boll. Kom igen! Snabba biten! Oj, oj. Här är Leo! Kom igen nu Theo, vad gör du? Ja, här är Theo! Nummer 77, Kevin Nilsson. Nej, fick sen smäll. Oj, oj, oj. Bra räddning av Oskar. Kom igen nu då gamle! Nu kör du! Nu kör du gamle! Max utdrar sig. Så länge man gör det så springer du egentligen. Mål! Jajamensan! Jajamensan! Johanna! Det är 2-1 i Helene Lund. Kom och såna tunna! Nu tar vi ett mål till då! Jättebra! Kom igen bra Theo! Bra Micke! Bra Micke! Ja just det! Han blir säkert spelt sen AIK. Kast. Kom igen nu Gabbe! Kom igen, spring på Gabbe! Hela väg! Halleluja! Nej, jag tror inte de hinner med den där. Jag tror jag gjorde fem! Oj, några snygga brytningar då?
Ja, titta solen fram. Äntligen. Det är välkommet. Jag är så kall så att jag skakar. Skakar om handen. Så kallt är det. Det är bra, solen kommer fram. Där ja, bra. Kom igen nu då, Hugo kommer! Tufft spel, tufft spel. Vad får jag? Ja, snitt pass! Det är Micke! Nu ska jag se om det blir någonting här. Ja, snyggt! Snyggt! Bra jobbat, Hugo! Och det är 3-1 nu till Helene Lund. Det är Helene Lunds coach. Som är pappa till målvakten, Oskar. Det är 3-1 nu till Helene Lund. Samma siffror som matchen innan slutade. Ja, nu gäller det att hålla i bollen här. Inte låta dem kvittera. Aj! Hela vägen hem Anton! Kolla om vi behöver bredvid över dig! Läck ut! Spännande här, sista minuterna. Ska du... Nej! Det är kvitterat, 3-3. Ja, har haft en bra period här. Ja, var lite för ivriga där. Bra, kom igen nu Anton! Nu tar du fart! Tar du fart! Nej. Backa killar. Skadad. Kanske. Det var inte meningen Anton. Det var han som var nere. Upp längs kanterna, alla. Inkast, Helene Lund. Oj. Kom igen, kom igen, kom igen. Oj. Och så har han bara en massa power. Snabbt nu då. Kom igen. Ja, norm. Oj, upp där killar. Wow. Oj. Killar. Oj, nej. Nu har de chans att ta ledning. Ja! Det gör de också. Ja, det är 3 raka mål här. Ja. SPF. Ja. Kom igen nu, rasa killarna! De har alltså vänt
3-1 underläge har hon vänt till 4-3 ledning på bara några minuter. Mycket effektiv period för dem. Kom igen nu då! Nu får Henlund jaga en kvittering. Nej. Ska de hinna med en kvittering innan matchen är slut? Hörna här. Kämpa nu då, grabbar! Kör! Nu ligger du på plan. Alla är på dig. Snabbt ut, grabbar! Spring från planen! Bort skott. Härligt Micke, bra skott. Kom igen nu. Sikta inte. Där ja, kom igen nu. Nu ska vi se, har de chans till kvittering? Nej. Nu ska jag se här. Bort med bollen. Nej, högt skott. Det är bra killar. Långt upp nu. Dennis, backa, backa, backa. Långt upp. Ja! Seger! Ja, det är inte över den. Men vad var det? Nu ska vi se här. Nu är värmen och solen här ett tag. Skönt. Titta bakom dig Dennis. Ja, bra Anton. Ja, inte mycket kvar i matchen tror jag. 20 minuter och ska behöva göra ett kvitteringsmål här. Spelar hem. Bra räddning. Kom igen nu då Anton! Nu ska jag säga. Målvakten var långt ute där. Nu ska vi se om de får in på skott. Hörna. Ska vi se här. Max,
backa lite. Ta nyckeln. Nu är det viktig hörna, mycket viktig hörna. För inte mycket kvar, långt kvar av matchen. Ja, där är slut. Ja, där är slut. Det blev 4-3. Efter att alltså ha legat under med 3-1 så vänder de på steken helt och hållet. Och vinner matchen med 4-3. Nu är det alltså 3 raka mål. SPF Nord 1. Ah, hattrick. Jaha. Det var sista matchen för idag för Helene Lundröd. 3 matcher, 1 seger, 2 förluster. Och det blir en ny cup nästa söndag. Faktiskt. Den 5 maj är det nästa söndag. Så vi tackar för idag. Tackar för härifrån Edsbergs sportfält denna söndag 28 april. Det har varit en härlig cup. Kallt väder, men bitvis vackert, soligt ibland. Och tack för mig, Johan Nilsson heter jag och adjö. Se om vi kan vara på en intervju med Kevin. Är du trött? Kevin? Va? Hej. Vad tycker du om matchen? Bra. Ja. Du ska våga gå på lite mer. Spring, ta bollen, våga till bollen. Men jag gör ju det. Jag gör ju det. Ska du ha din liksom poäng?